Lönlösa så halvt i alla fall, men den där vändningen från Otieno är bra. Det finns Faraj med i mitten. Hittas också. Modesta på bort. Bollen hamnar här för Celina. Hela den här grejen bygger på. Det var ingen bra boll från Nordfeldt, men Celina gör ett riktigt bra jobb på den andra bollen. Och det är därifrån där anfallet kommer till egentligen. Sen är det såklart ingen bra rensning av Douglas. Och jag tror att det där är mål. Om inte Jojo räddar den. Ja, den där går in. Ja, den är förbi Rosbach i så fall. Jag tänkte mer om den var på väg utanför, men där är den inte, det är såklart. Hörnan från Saletros. Landar på huvudet på Alexander Milosevic. AIK leder. Jo då, nyckelpassningar på fasta situationer. Anton Saletros, bäst i allsvenskan. Ja, det är en ruggigt bra slagen hörna. Perfekt yta, perfekt hårdhet. Så får man inte glömma Alexander Milosevic i det här läget. Han är ruggigt stark just på de här fasta situationerna. Han har varit där under många år och han får till en perfekt nick. Det är riktigt bra nick av Milosevic. Han kommer ut ur situationen, gör han inte. Han drar sen i tröjan på Ali också. Så kommer nästa läge här för Milosevic som inte kan skjuta med vänstern. Utan vill ha den på högen och då blev det ingenting om det där. Ja, några riktigt fina minuter av Abdiakin här. Först kliver han upp här och vinner bollen väldigt bra. Får fram den till Milosevic som kanske skulle ha skjutit där, men gör ändå en. Fint av Celina, fint av Ali också som bryter förbi Örqvist direkt med den första touchen. Abdiakin Ali skjuter och bollen studsar i mål för AIK! Spelare som kan driva bollen i fart så som Akin gör i det här läget. Sen blir det en tårfjut som träffar någon i ansiktet. Jag såg inte riktigt vem det var, så klart inte tydligt, men ändå bröstet var det på Sebastian Olsson. Men jag gillar hela den här grejen att han vågar driva med bollen, ta den framåt. Lite tur såklart i avslutet, men bra prestation. Ja, det kommer. Vad är det som gör att ni vinner matchen tycker du? Ja, jag syns vi har bra mentalitet. Jag syns vi håller oss in i kampen. Vi spelar inte vår bästa kamp, men vi är på plats och vi jobbar hårt och vi skorar två fina mål. Lite tur på den sista självklart, men det är bra anfallsvind, det är bra angreppsspel. Vi fyller på och har lite flax med skåringen, men 2-0 är första skåringen är klasse. Bra heading av Milo och bra serve, så jag syns alltid att vi kunde skåra ett par till i första omgång med lite mer precision när vi vant ballen, men ja, en tät och jämn kamp och självklart förnöjd med att vinna 2-0. Spelarna som har en jobbig säsong i ryggen innan du kom hit, när ni tar en trepoängare så här, är det lite strunt samma hur spelet ser ut och bara poängen kommer in just nu? Ja, vi har ju spelat bättre för utan att ha vunnit, så det är självklart. Det är bättre att vinna kamper oavsett, men självklart i det läge vi är i också så är det extra deilig med tre poäng. Det är väldigt väldigt viktigt, så vi har fortsatt mycket jobb med och det ska vi göra, men det här var en var tre viktiga poäng. Vad ger det er den här veckan som kommer upp nu mot derbyt mot Djurgården att komma med den här tre poängen, för läget hade varit ett helt annat om det inte hade blivit en seger? Ja, alltså Djurgården är en kamp i sig själv och vi jobbar med att utveckla oss, med att förbättra oss, och vi tappade för Hammarby en tätt och jämn kamp. Vi var inte lika goda i den kampen. Vi kunde, hade varit på normalt nivå så hade vi tagit uavgjort eller kanske vinna den kampen. Så sån är fotbollen. Vi jobbar med att förbättra oss hela tiden och är kämpeförnöjd och happy med seger idag. Det var väldigt viktigt, och så vet vi att Djurgårdkampen är en annan typ av kamp. Kanske spelet blir annorlunda, så självklart vi går för att vinna den kampen också. Känslan i laget nu när du var ute och pratade med dem, är det lättnad eller är det glädje, eller vad beskriver du det som? Nej, det är glädje.
vi vet om situationen och vi kämpar knallhart för att vinna kamper och vi är inte glada när vi inte vinner, men när vi vinner så är vi självklart glada. Grattis då. Tack, tack. Anton Saletros i studion och vi gratulerar till segern. Tack så mycket, tack så mycket. Du, vad är det som gör att ni blir vinnande laget idag? Förutom att ni har gjort två mål mer. Nej, vi får gräva djupt idag och lite detaljer, fasta situationer och sånt som ska göras. Vi har ju sett på statistiken, Degerfors ganska bra offensivt, men defensivt har de släppt in lite mål. Så att vi tänkte att det var en chans att utnyttja det. Vi har ju nästan bara våra mål på fasta, så att vi får fortsätta vara starka där och gräva djupt för de tre poängen. Men då hugger vi tag i det direkt. Kan vi inte göra det där målet? För du var ju i allra högsta grad inblandad. Berätta. Alltså hur ni har snackat ihop er, för vi ser ju att det händer saker här framför mål också ifrån Milosevic och company. Ja, lite blockar och lite screens som ska göras för de som är bäst på att nicka. Och så väljer vi en yta vi ska gå på. Och Alex kommer upp och gör en jättenick där. Så det är skönt att se den gå. Och jag tycker man ser på firandet här när han kommer ut också till tränarna. Att här har det jobbats, här har det gnuggats och här är de nöjda. Ja, Henok har en detalj med det där. Han har ett öga för detaljer, så att det är bra scoutat av honom. Ja. Har du sprungit så snabbt som du gjorde upp till halva planen efter målet? Jag tror faktiskt inte det. Det där var ju det värsta jag sett. Så. Det är inte bra när man springer snabbare efter innan så att, nej, men det är det. Men du, ja, det är 7 matcher kvar. Nu är ni uppe ovanför sträcken igen. Det går ju lite pendla lite fram och tillbaka där kring sträcken. Vi kan se lite hur det ser ut också kring kommande program här som ser ut på det här sättet. Närmast är det ju derby då på söndag. Om du skulle sätta fingret på det som är absolut viktigast för er nu, om ni ska hålla er kvar i Allsvenskan, vad är det? Det är att fokusera på oss, inte kolla på tabellen. Lag kommer ta sina poäng, lag kommer tappa sina poäng. Och viktigast att fokusera på oss hela tiden. Det tror jag blir nyckeln. Och när ni fokuserar på er, vad i spelet är det absolut viktigaste? Nej, men vi vill åt några ytor, det är kanske inte jättetydligt. Just den här matchen, vi får gräva djupt, men vi försöker antingen ta in två i fickan framför dem och två djupt. Så att i deras trebackslinje måste de välja, ska de gå upp och ta Omar och Selina som droppar? Eller ska de ta de som går in bakom? Så att vi försöker sträcka lite på dem och få dem att öppna upp sig lite. Och där kände du inte att ni nådde fram riktigt idag, eller? Nej, jag tycker att vi kommer till de ytorna, men vi tappar bollen lite enkelt i de fickorna där idag. Och ja. Då får vi gräva djupt och ta många långa andra bollar och dueller och sånt. Jag har ju varit på dig, eller er förut, med just, förlåt Jonas, att spela 4-4-2. Mm. När alla andra lag har minst tre centralt, ibland till och med in med 4-5. Mm. Det måste kännas hopplöst för er i mitten ibland alltså. Alltså det har sina komplikationer när man är en mindre eller två mindre, absolut. Men vi försöker också snurra på ett sätt så att vi kan bli fyra i mitten. Och där har vi en utveckling att gå fortfarande för att göra det ännu tydligare, ännu brettare. Så att ta in våra yttrar så att vi kan få ett lite mer. Istället för att bli två så blir vi fyra. Och vi försöker bli ännu lite tydligare, ännu lite bättre. Och nu har vi många nya spelare som har kommit in också. Så att det tar sin tid och sätta det. Och sen är vi i den situationen vi är i. Att poängen ska tas. Mm. Mm. Förlåt Jonas. Ja, att gå in till en sån här viktig match. Mm. Och veta om att få ett gult kort så är avstängd i det viktiga derbyt på söndag. Hur mycket har du med dig när du går ut idag? Alltså man tänker på lite grann, men sen är det också den här matchen. Det är tre poäng som står på spel och måste man stoppa en kontring när det är på 0-0 eller 1-0 så måste man göra det. Man kan inte tänka längre än så, men såklart har man det i bakhuvudet att inte göra något onödigt. Och det är ganska många matcher kvar så du får tänka på det ganska många matcher framåt förmodligen. Du, tycker det har varit komma in i Allsvenskan under de här lite speciella omständigheterna? Du kommer tillbaka nu efter ett antal år med tanke på tabellsituationen och så. Hur har det varit? Nej, såklart det är en utmaning. En utmaning som har sina för- och nackdelar, men jag är inte rädd för en utmaning och såg att det behövdes och försöker hjälpa laget så mycket som möjligt. Vi har ett projekt på gång och sen det här året handlar det om att ta de poängen vi ska ta. Men många lag i Allsvenskan är väldigt, väldigt bra i sitt grundspel och det är kul att se. Men för, du kan jämföra också med hur det ser ut i andra länder. Men jag tänker på de flesta som kommer till Allsvenskan så här, har ju en inkörssträcka. Det tar lite tid, men det verkar inte gälla dig. Varför? Alltså du har ju funkat från dag ett här, eller? Jag har ju varit i den här klubben förut och vet hur den funkar och så. Så att för mig är det ingen startsträcka bara in och köra. Så att lyckligtvis har jag kommit på in i det. Ja, men jag håller med Tommy, för du, liksom, du spelar med sån självklarhet. Och du är burit heter det ju AIK tycker jag sen du kom in. Utan dig vet jag inte ens hur det hade sett ut. Och det är liksom,
hur jobbigt kan liksom, för när du var här då var det liksom en i mängden, förstår mig rätt, bra men en i mängden, nu är du bäst, nu ska du driva det här laget liksom, och i det här läget som det är ändå med AIK nu, hur känns det liksom? För det blir lite kanske tyngre en annan roll än man var förut. Ja, men när man var bara en, i, liksom, en bra spelare i laget liksom. Nej, såklart det är någonting, men jag tror att jag alltid varit en sån spelare under hela min karriär, redan i U17, U19 och alla sådana, så har jag velat vara och varit en av de bästa spelarna, och nu i min tid i Norge och Frankrike har fått varit en väldigt viktig del och varit kapten i Norge också, så att det är någonting som jag burit med mig och tagit in, och direkt när man kommer här försöker bidra på så alla sina sätt, och sen känner jag klubben bra och känner dem i laget, så att det är rätt in. Måla upp din bild inför derbyt på söndag, vad ser du framför dig? Nej, derby lever allt sina egna liv, det kvittar ju tabellen lite sådär, så att vi ska ha en bra träningsvecka och sen ska vi se på hur vi ska kunna såra Djurgården, men det är ett bra lag och det blir en tuff match. Tack för att du kom upp till studion. Tog du hissen eller trapporna? Det blev hissen idag faktiskt. Alec tar ju alltid trapporna. Starkt.